Tjingelångan och välkomna till den här videon. Ja, det är många där ute som har frågat vad händer med våran Evo 6? Den har inte synts på ett tag. Den har varit hos JRM nu hela vintern och våren och liten overhaul. Så att tanken är nu att vi ska gå in, visa lite vart vi står och går med bilen och lite vad som är gjort och sånt där under vintern. Det är ju massa förseningar och så här på delar och sånt som vanligt. Men vi går in och så kollar vi in Evo 6. Ja, nu ser ni ju, nu är motorn i bilen i alla fall och den har varit ur nu. För tanken från början var bara att vi skulle byta lite lager och titta och sådana grejer, men det var ju tyvärr lite värre än beräknat. Bilen har ju bara gått 4000 mil, men den har ju levt hela sitt liv vråltrimmad och varit ännu mer trimmad när jag köpte den, så när jag tagit ner det lite. Så att det var lite grejer med block och allt möjligt som inte såg superlajbans ut. Sen så både tror jag kolvar och stakar och sånt började se lite halv-B ut. Så att det sitter faktiskt helt nya grejer inuti. Så att nygenomgånget och faktiskt ett nytt block också. För att Jocke ska få berätta sen vad det var som hände med det. Men så det är ett nytt stroker kit från HKS och då så lite modernare grejer än vad som var innan. Så en annan cam-setup och lite andra prylar. Och sen så ska vi gå igenom lite med vad som är gjort rent generellt med motorn och allting sånt. Det ska även på nya bromsar på bilen som ligger här bredvid. Och sen så ska det uppdateras lite med knoppen till säcklådan. Men vi hämtar Jocke så får han berätta vad som är gjort med maskinen. Ja, bilen kom hit för att vi skulle kolla igenom lite med maskin och så, bara hur den mådde. Den har väl inte varit isär vad vi tror på en, jag vet inte, 10-12 år eller någonting. Och det var inte vi som hade isär den senast. Så vi lyfte ur motorn, tog isär den, kollade igenom och lagren började ge upp. Sen när vi skulle hona blocket hos Ultramotor som hjälper oss, skulle hona för ramlagren, så upptäckte vi att den var skev i ramlageröverfallen. Så blocket var kass. Vi fick fixa ett nytt motorblock. Och då passade vi på samtidigt att köra ett nytt stroker kit. HKS stroker kit, kolvar, vevstakar, vevaxel. Och när vi ändå höll på så blev det nya kamaxlar och det är nya vipper, det är nya tryckare. Även då hänga i nya ventiler och det är nytt allt i hela maskinen liksom. Så den har fått sig en ordentlig genomgång. Förhoppningsvis kan den startas upp här inom ett par dagar. Och går allt som det ska så borde den mappas och vara klar kanske inom en vecka eller två. Med de grejerna i alla fall. Sen har vi lite annat runt omkring som ska på också. Men förhoppningsvis så ska man ha en fräsch motor nu som går igen ett par år utan att behöva göra någonting. Så det är vår förhoppning i alla fall. Här ligger ju vevaxeln. Och de skulle linehona för vevaxeln, så upptäckte de att om du ska köra med den storleken som du vill ha när du linehonar, så ser man om det tar på alla ytor. Men problemet var att det tog inte på alla ytor. Så överfallerna, eller den här linjen rakt igenom, är ju skev någonstans. Förmodligen så har ju gamla vevaxeln eller någonting börjat bli skev, vilket har gjort att det har slagit sig någonstans. Jag kan nästan se på lagren att det har lite snett, att det är blankt. Så det hade nog inte gått så mycket längre. Och hade det skurit så hade det slagit stopp. Och då hade du inte haft någonting att laga längre liksom. Nej, du är hela maskinskrot. Ja, då är det färdigt. De här lagren börjar också. All coating på dem är borta. Det har gjort sitt liksom. Det har suttit där i många år. Så det var dags för en renovering. Då har Jocke förklarat lite mer det tekniska, vad som har hänt under huven, och ni såg ju motorn var så där innan. Men det ska i alla fall i också en hydraulisk krycka så att man kan ut och sladda lite med bilen. Kanske inte kommer använda supermycket, men det är kul att ha för att hela liksom finessen med den här bilen är ju att det ska vara typ en VRC-bil med reggskyltar. Så att den där ska i. Sen tror jag även att det är lite bussningar och grejer som har bytts under till. Och sen så ska vi ju kolla in bromsarna, för att ni vet ju att jag håller på med Escort Cosworthen också. Och på den här bilen sitter det just nu AP-bromsar fram och sen är det original bak. Så de ska doneras till Escorten som håller på att byggas också. Den kommer i en framtida video. Men vi ska kolla nya Alcon-grejerna som ligger och gömmer sig här bakom, för det är riktigt stöddiga prylar alltså.
Nice. Det där är stödiga grejer. Ja, men det här är fan på riktigt alltså. Vi måste ju se skivorna sen också. Då är det ju så här, ni som älskar rallybilar lika mycket som jag vet ju att Alcon, det är liksom bara så stående grej. Men ofta så kör man ju Alcon på typ rallycrossbilarna och sånt där. Så jag har alltid velat ha ett par Alcon-ok. Så att 6-kolv, Alcons, deras race-grejer. Och då är det ju samma om man typ beställer Endless-oken eller något annat, så är de ju inte, det är ingen färg på dem. Och det är väl för att kunna se sprickor och om det är något som är trasigt och sådär när man är ute och racear på riktigt. Så att superlätta 6-kolvs Alcon fram och 4-kolvs bak blir det. Så självklart så kör vi ju Endless belägg. Ni vet att vi alltid använder Endless på varenda bil vi har. Rejäla skivor också. Så nu kommer man ju inte ha någon, det var ju inga större problem att bromsa innan heller, men nu kommer det ju verkligen inte bli något problem. Utöver de där grejerna som vi har pratat om nu då, för det första så kommentera nedan. Fan, jag blir alltid lika glad när jag ser den här bilen, för den är, det här är ju min drömbil, det är så jävla amazing alltså. Men det som är kvar sen också, det ska vara trottelkicker på spjällhuset så att det blir en riktig old school antilag. Jag vill ju att det här ska vara liksom lite så här hommage till gamla, det ska se lite original ut på utsidan men vara full jävla business under skalet. Och så istället för att gå på e-gas och hela skiten och sånt som man såklart kan göra, så vill jag ha riktig old school variant, alltså där den trycker till mekaniskt då, på hela spjället för att få till riktigt antilaggsystem och ingen sån här korvkiosk pops and bangs grej, utan nu ska det leverera på riktigt liksom. Det är ju inte galenskap med effekt. Vi har hållit det ganska lågt. Det var 555 innan och det är väl ungefär där det kommer läggas innan också. Bilen är ju absolut inte tänkt att åka bana med eller något sånt där, utan det ska vara riktigt vass ute i Roslagen där vi älskar att köra. Så att hela fjädersetup och allting sånt, ni ser ju här under. Rejäla grejer från Öhlins, så det sitter ju ett 4-vägs-kit på den här som är inställt av Öhlins för att vara så jävla grymt som möjligt ute på asfaltsvägar. Kan åka över potthål, allt möjligt. Den kommer svälja allting liksom. Så att vi hissar upp den tänkte jag innan vi avslutar. Det har vi inte gjort innan. Så fram är det ju en Cusco-diff som är påspänd, en lamelldiff. Sen är det ju med säcklådan är det ju riktig centerdiff och sånt där på den. Sen är ju alla bussningar och grejer bytt där under. Sen är det ju någon sån här rostskyddsbehandling på den. Så att egentligen skulle vi skicka den här till Stockholm Recon sen, så får de grabbarna göra den helt ren under till. Men sen vet ni, jag sprängde ju original AEC-diffen, så att nu sitter det en V-Borg engineering bakvagn. Det är väl lite någon form av lite halvröromskonstruktion och så är det RS-diff och så är det andra drivaxlar. Lite andra stag och pinnar och allt möjligt. Fan, jag kommer ihåg den som det var ännu finare under till, men jag kommer inte ens ihåg att det var den här rostskyddsmassan. Jag för mig att den var helt klit. Skitsamma, då måste vi skicka den till Stockholm Recon, sen ska de få göra den som ny under till. Och sen på insidan så är tanken att byta växelspaksknoppen. Den är ju plast nu för det är så här load cell i. Jag tycker inte man får den där härliga mekaniska känslan som det var när man hade typ dogboxlådan, när man verkligen så känner när man växlar. Alltså supereffektiv och funkar ju hur bra som helst, men fasen, jag skulle vilja ha något lite mindre och kanske metall eller någonting så man får lite mer feeling på det. Så att jag håller på att leta efter en sån och hoppas att det funkar. För att ni vet ju, det sitter en Coif sekventiell växellåda i den liksom. Så det blir ju också en liten grej som ska fixas. Jag tror väl att typ vi har gått igenom allting. Så ja, vi får väl bara hålla tummarna och komma och hämta den här om några dagar, hoppas vi. Och så får ni kommentera vad ni tycker om Evo 6an eller om det är något mer vi ska göra. Och som sagt, framtida videos, det kommer sen på Escort Cosworthen vad som händer med den. Och det kommer även med Lotusen vad som händer med den. Så glöm inte att gilla, likea, kommentera, prenumerera och alla såna här grejer. Så ses vi framöver. Så tja!